Det här är Debbie, grodan som vi hittade i skogen. Hon är 7 år gammal. Så här låter hon när vi lyfter upp henne. Ja. En gång till, Debbie. Bra. Och så sista gången. Ja. Hon är söt, Debbie. Vårtor på ryggen. Smask. Alva, vem var det som kom på namnet? Anton. Anton kom på namnet. Debbie. Oj, Debbie kanske inte lever någon mer. Ja, det gör hon. Får höra om hon kan sjunga någon mer. Oj, nej stackars Debbie. Nu sätter vi ner henne. Jag ska bara doppa lite. Jag ska se när Debbie simmar. Vart är hon? Lycka till Debbie på din resa i livet. Så ni kan låta dem vara... Men lugn. Vi ska inte åka hem än. Akta nu så att den inte hoppar då. Jävla. Nu fick jag en jättebra bild på henne. Riktigt ful. Eller ja, söt. Kolla. Kan du låta Debbie sjung då? När bild på hennes sång. Det ser ut som att du håller på att trycka in hennes huvud, Alva. Okej. Okay. Ja, ska vi säga hej då till Debbie? Hej då, Debbie. Hej då, Debbie. Oj, jag kysste en groda, my god. Han blev till en prins! Där är han!